1540, 1559 och 1557 guld. Harris blandar 2 delar saft med 7 delar vatten i ett glas. I ett annat glas blandar han 1 del saft och 4 delar vatten. Vilken glas smakar saften starkast? Motivera ditt svar. Så har vi, den första är 2. Och 7 delar då? 2 av 9. Och den andra är 1/5. Varför 9? Därför att det är 2 delar saft och 7 delar vatten. Och det kanske inte är så lätt att se just nu. Men om ni förlänger den här till 5. Det är till 5. Och den här till 9 då. Till 9. Då ser ni att det här är 10/45. Och det här är 9/45. Så det betyder att den första som är starkast. Så den här är större än den. Så den här är större än den. Och det räcker att vara att motivera det. På det sättet. Det behövdes ingen miniräknare i den här.